Så där, hur många hela treor går det i 10? En trea till så får jag 6 och en trea till så får jag 9. Men lägga till en trea till så blir det över 10. Så det går 3 hela. Och var fastnade jag någonstans? Jag fastnar ju på 3 plus 3 plus 3, alltså 9. Kvar upp till 10 har jag ju då 1 och så sen 3 kvar. Så 10 tredjedelar är detsamma som 3 hela och en tredjedel.